No. What was that? That piss thing will scott. I'll go and check it out. All right. Jill and I will stay and secure this area. Chris? Take care. Forsiktig. Yeah. Mm-hmm. Det här spelet känner ni nu igen en del av er. Fast då såg det inte riktigt ut så här. Det här är alltså då en nya Resident Evil Remastered HD-version. Som släpptes igår, tror jag det var till och med. Och jag tänkte, jag är ju så jävla uppe i min Alien Isolation gameplay. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle bara köra en liten quick preview på det här till de som är intresserade också. Så detta här ska väl då typ vara som Resident Evil 1 som släpptes till PlayStation 1 på, ja gud vet hur många år sedan. Och jag hoppas verkligen att det följer den gamla storylinen där. Alltså att det är exakt som det var. För jag kommer fan inte ihåg ett skit. Det är ju 100 år sedan man spelade. Men det jag minns mycket väl är att det första encounteren är väl... Där har vi den här jävla klockan också, ja. When the two have run each other through the path to your destiny will open. Ja, okej. Fett. Man skulle väl köra ihop de här riddarstatyerna om jag inte missminner mig. Nu bara yrar jag över under lite här. Kontrollerna är ju bra mycket bättre än i originalspelet. Det var ju liksom en grej på den tiden att kontrollerna var så in i helvete sugiga. Det gjorde spelen jävligt mycket svårare. Och man anpassade sig för fan. Folk gnällde. Ändra, fan ni måste göra bättre. Visst, alltså kontrollerna nu för tiden i denna typen av spel är ju klockrena. Nu, då brukar man ju i sig ha tredje persons perspektiv på det. Men vad fan, jag vet, Tomb Raider fick svinmycket skit för det också. Att det var värdelösa kontroller. Ja, det var det låset på sitt sätt. Men det var fan nu i efterhand så var det ju lite charmigt. Åh, nu kommer den klassiska scenen. Vad som händer när man inte får kaffe på morgonen. Det är kul. Tjena. Ja, och så... Och det här jävla... Jag vet att kniven... jävla bra. För det står inte vilken knapp man ska trycka på för att varga sig. Det är skitbra. Så, med det... Ja, så det är typ samma... Ja, men för helvete. Hur jävla dåligt är jag för detta här? Ja, okej, man kan... Ja, det är... Så jävla strålande premiärtur. Och så fick jag en trophy för det också, det är svinbra. Okej, jag gillar detta här redan alltså. Detta här gick inte alls på. Jag tror alltså, jag misstänker när jag startade spelet så fick du välja svårighetsgrad. Och jag tror faktiskt att jag tog den svåraste. Så det kan väl vara därför vi ger dig ett försök till, vi ska säga. Det var inte meningen i heller att skippa introt på det. Men jag var bara rädd att det skulle vara in i helvete så långt. Like climbing a mountain, fulfilling but takes a lot of work. Men det liksom framgår inte om det ska vara svårare att få in och så vidare. Men vi kan ju prova, vi hoppar in här i mitten där. Och man kan välja nya eller klassiska. Och det leder an med Jill Valentine. Här är det ju rätt så kul för här har liksom karaktärerna blivit utvecklats någonting. Utan de är sitt klassiska jag. Och Wesker är ju med i början här också.
Det visste man ju inte liksom vilken roll han skulle ha i hela Resident Evil-serien, men han är ju också en bad boy player. Kan man hoppa? Alpha Team is flying around the forest zone, situated in northwest Raccoon City. Nej, man kunde hoppa över. Ni får själv titta. Köp spelet. Jag tror det är värt pengarna. Det kostar inte mycket heller. Jag tror det kostar 170. Ja, just det! För fan, ni som har PS4 nu. Tänk på Tänk på att ni har 10% på valfritt köp hela helgen fram till måndag, tror Barry. Jag. Where's Barry? Jag tror det var någon nu när skiten låg nere på den här jävla Lizard Squad eller vad de heter. Hackade servrarna. Jag måste göra ett uttalande om det, fan i mig alltså. Jag tycker det är så jävla roligt för att alla börjar gnälla som satan liksom. Åh, jävla Microsoft och jävla Sony. Ni skulle varit mer förberedda och så här. Alltså seriöst, kan ni rikta ilskan åt dem som faktiskt fuckar upp skiten istället? Ta och leta upp de här jävla snorungarna och lär dem en läxa istället. För jag tror fan inte de är medvetna om hur jävla mycket skada de gör. Det är liksom, ja men det var bara på skoj. Fuck you, säger jag. Fuck you, det är inte okej. Okay. Så jävla många gamers som blir lidande. Nu ska jag bara öva lite där. Så jag vet att jag kan stäva honom med armbitarna. Jaha, för fan. Alltså seriöst, vad är... Det var inte min inventory. Här är inventory. Jag har bara mina... Alltså, vad fan tog min... Snodde hon min pistol, eller? Åh, det är så gott med kaffe. Kaffe! Min bästa vän. Om vi rusar hit här. Jag kommer inte alls ihåg den här. Jag vet bara att... Fan, lite creepy. Alltså, det är bra miljöer. Och det känns... Det känns traditionellt 2D fastän det är 3D. Så får väl detta spel skitas på. Åh, jag tycker de borde gjort det mer som... mer nästgen och så vidare. Men skit, det är fan njut av en klassiker istället. Det är säkert svinmånga som inte har fått spela detta här igen. Seriöst. Kom igen. Det går så jävla dåligt som det går. Ja, där var han. Ah! Igen nu, vad fan. Nej, men då är jag väl inte ment för det här spelet då. Det är ju helt galet. Alltså, jag är 100 på att man plockar honom med kniven i lite humor. Jag vet inte hur långt jag är in med videoklippet nu bara. Vi ska se. Tredje chansen. Vi kör lite utforskning så alltså. Resident Evil. Så behöver inte jag fucka till detta här med. Jag har funderat över, ja just det, ni som följer min... min gameplay på Alien Isolation. Det är många som frågat nu om vad nästa spel blir. Alltså så ni är medvetna om det, Alien Isolation. Jag tror det är 22 timmars gameplay eller någonting sånt på det. Jag är på uppdrag 11 nu och där är 22 eller 20 i alla fall. Så att mest att folk är medvetna om att det kommer att ta jävligt mycket längre tid än vad de kanske tror. Nej, tycker jag är bra alltså. Fan, men annars standard på jävla survival horror-spel brukar vara kanske 10-12 timmar känns det som. There are only three... Men det var inte svar på frågan egentligen. Det där jag har tänkt mig nästa gång. Det är PT. Just det, PT! Inte PT som är personlig tränare då, utan PT som i... Jag vill egentligen inte avslöja för jävla mycket. De flesta känner säkert till det redan, men det är ju Konamis
Ja, vad ska man säga? De släppte en liten spel-preview för ett tag sedan. Och jag är redan nervös. Det, och vad folk vill, det vill säga, så ni får ge lite feedback. Om ni vill så lovar jag att komma till att köra det simultant med Alien Isolation. Så ser vi... Okej, det gick en väck. Jo, för då kommer jag till att ge er lite grejer va. Det är lite... Jag vet att de flesta säger att... eller det är nominerat, rättare sagt, till årets... Förra året måste det vara. Förra årets mest läskiga spel. Så det är lite kul. It's locked from the other side. Okej, men då är... Där är liksom inget val här med att jag måste köta honom. Och jag har liksom... Jag har ju ingenting. Vad fan ska man bara dra ifrån honom kanske? Jag vet inte riktigt. Det var inte alls svårt. Tredje försöket på ett spel som är snorgammal. Det här var bra. En film. Sådär, då kan man ju lida vidare här i alla fall. Better reward. Jaha, okej. Wesker. Han är ju den tveklöst den coolaste karaktären i alla Resident Evil-spel. Jaha. Hello. Ja, precis. Där har vi tavlan också. Så jävla trevlig bild också. Nej, som sagt, ni får såklart säga ifrån. Det leder inte om ni vill att jag ska spela. Jag har fan rätt mycket spel. Wesker? Så jag är Jill? Lite sugen, alltså. Det kommer ju till att bli mer scary games. Detta här vet fan, alltså jag, varför inte egentligen? Jag kanske skulle göra en playthrough på detta här också. Det är helt upp till er, alltså. Jag tror inte det kommer till att bli mycket scares, men jag tror jag kommer definitivt till att försöka att underhålla er på annat sätt. Sådär. Fan, ja, de har gjort detta bra. Det är snyggt. Nu är ju inte jag någon Nintendo-människa. Det har inte jag varit sen Nintendo 8-bit, alltså Game Boy. Det var liksom det de två konsolerna jag haft på Nintendo. Det är det ursprungliga Game Boy och så är det Nintendo 8-bit. Sen lackade jag tycker det är de bästa de har gjort. Och så skriker alla Nintendo-fans över hela världen nu. Vad du dum. Du borde ha en 3DS. Nej, det borde jag inte alls det. Ni borde ha en PSP. Jag tänker inte fortsätta detta här. Jag är ledsen. Det här var bara liksom en liten vad heter det? Ett sidospår i vardagen. För att jag var så jävla sugen på att kolla hur fan det ser ut. Tror det kommer att bli riktigt bra. Jag tror framförallt man kommer till att få lite såna härliga flashbacks också från detta spelet när man spelade första gången. Men som sagt, jag kommer fan knappt ihåg någonting från det. En sak är säker i alla fall. Ammunition. En
Ooh, vad kul! Ammunition är något jävla skit.